Spanien blir förstås glada av nyheten. Sverige har ju också, som jag förstår det, olika samarbetsavtal och så vidare med just brittisk försvarsindustri. Så det spiller väl över lite på oss det här, att det är väl bra för svensk konjunktur om det går bra för britternas bomber och granater i viss mån. Jag sa det i någon podd som vi spelar in att jag egentligen inte gillar dock att det här att när man säger att USA gör så här, Europa vill det där eller att Storbritannien gör så här, utan det finns ju mängder av intressenter i varje land som man gärna också får skrapa på ytan på. Du själv nämnde det här försvarsindustriella komplexet eller det militärindustriella komplexet. Att jag satt faktiskt och tittade lite på Eisenhowers avskedstal eller läste det, delar av det. Han varnade ju just att det militärindustriella komplexet kanske skulle riskera få ett för stort inflytande 1961. Och sen grävde jag mer i det här, för jag tycker väl att det kanske man har ett lite för stort inflytande från den här särintresset som Fredrik Reinfeldt sa att det svenska försvaret var. Den människan är också ute och cyklar på sitt sätt förvisso. Men tittar man på USA så har USA krigat nästan varje år sedan 1776. Någon hade räknat ut att det är bara under 15 år under landets hela existens som USA inte krigat mot något annat land. Det tycker jag är rätt så spännande. Nu kanske man inte får påpeka det här, för då blir man en Putin-förståare och Putin-apologet och så vidare. Men bara för att USA har betett sig illa och bara för att Ryssland också beter sig illa betyder väl inte att man inte ska kunna kritisera USA. Någon gång ibland. Sveriges snart mer nära allierade land då. Man kan också ha med sig av den här nyheten att det finns ju alltid en tjurmarknad i något. Det finns alltid någon medicin, någon försäljning av någon produkt som går uppåt. Så det gäller väl att se trenderna lite före andra. Så kanske man kan haka på dem och tjäna pengar. Det låter ju väldigt ESG-kompatibelt det här. Ja, det är inte mycket under lupp. Bomb och granat alltså. De här företagen verkar inte vara jättemycket under lupp. Eller jag har inte sett så mycket. Nej, men det var väl för något år sedan lite skriverier om... jag tror det var någon svensk fond eller bank som tyckte att försvarsindustrin kanske inte... man tänker sig att det kanske inte är så uthålligt att ägna sig åt bomber och granater. Economic and social governance. Det kanske inte ska få bra ESG-rating, den typen av aktivitet. Men jag tror att man har ändrat den inställningen från ESG-byråkraternas sida. För man behöver ju bomber och granater för att mota andra länders bomber och granater. Så det är väldigt uthålligt och socialt bra för den sociala inklusionen och så vidare. Att man kan bomba varandra sönder och samman. Ja, du måste, så ESG är ju också ett problematiskt koncept. Du behöver bomber och granater för att upprätthålla ESG i länderna också. Ja. Försvara rätten till ESG, tänker jag. Ja, sen kan man också ta med sig det. Det är också någonting som man inte ska anses oartigt att påpeka. Jag gjorde en sammanställning för några månader sedan om vad man har skrivit i tidningarna om Rysslands vapen helt enkelt. Man har skrivit varje månad sedan mars 2022 att snart får ryssarna slut på ammunition och material. Och ungefär samtidigt så har man ju sagt då, nu får Ukraina javelins, nu får de här drönarna switchblades, nu får de stormskuggsrobotar från Storbritannien, man får Patriot-batterier och Leopard-stridsvagnar och så vidare. Allting är game changers, fast det blir aldrig någon game changer på marken vad det verkar. Så här kan man önska sig lite mer introspektion från vissa tidningar som sitter och rapporterar det här. Jag vet ju varför de gör det förstås. Tror du kriget ser likadant ut om ett år? Nej, jag tror det är över då. Du tror det är över? Ja. Jag tror ingenting. Det låter klokt. Jag tycker vi måste ju tacka till alla som har valt att stötta oss också. Absolut. Vill ni bli nämnda med namn så får ni höra av er. Men vi har ju fått... bidrag via Lightning-nätverket till våra Bitcoin-wallets. Vi har fått on-chain Bitcoin också. Och vi har fått ett gäng människor som har valt att prenumerera månadsprenumerationer och årsprenumerationer. Så tack till er som tycker att det vi gör är roligt eller märkligt eller vad ni nu tycker.
Jag tycker den här podden, det här avsnittet blev ett av de märkligaste hittills. Det tycker du aldrig. Ja, förvisso. Ja, jag klipper alltid bort det du säger det också. nej, men absolut, absolut. Vi är väldigt glada för det, och ni får gärna fortsätta att stödja podden och skriva om oss och lämna en kommentar och allting. Vi fortsätter kämpa på helt enkelt. Och förhoppningsvis ska de här pengarna komma till nytta både för oss och för lyssnarna på något sätt. Vi säger så tror jag att vi avslutar podden här nu då. Det gör vi. Ja. Tack och hej. Tack och hej. Tack och hej. Tack och hej.